down. Hej och välkomna till en helt ny video. Idag är jag inne på GTA med ingen mindre än Liam. Hallå. Så nu ska vi ut och bara muckbars på GTA. Hur det? Så min fråga är, vart fan är vi på väg? Någonstans. Ska du till kasinot då? Kan han då, jag såg en liten person där. En liten person. Ja, inte han där. Inte han där var där så lång ändå. Han är inuti så. Han är inuti. Okej. Okay. Jag tror att hon brukar säga inne. Det är inuti. Ja. Så. Jävlar. Nej. Jag ska gå snurra hjulet. Ja. Den jävla Scratch Perry vet jag. Det är jävla Space Monkey Gang. Det är också ett jävla gäng. Hur ser det? Ja, är det du där cowboy? Va? Apra. Vad tror du jag vinner? RP. Ja. Vad vann du? 30 000. Nej. Jag ska få det efter tills han går ut. Sen ska jag slå ner. Ja. I fall on you. Ja, jo. Tja, nej, det fick jag inte vara. Nej, inte jävligt. Han där ska jag gå och slå ner när jag har slut jobbet. Jag sitter och kör slott. Ställ dig hem till bredvid igen. Vadå creepy? I'm on my own shit. I don't need 50 niggas to roll with. Full shit. I'm on my dolly, I'm on my bullshit. I do my own shit. Fuck all the niggas I used to roll with. I know you used to see me with niggas, but that's that old shit. Real nigga, quick to pull a fucking trigger. Fat niggas definition. Så där, nu går han. För det efter. Utbildar mig inte som chaufför. Du kör inte med bil. Nej. Mest är positiv. Du hoppar inte ens in. Jo. Men jag är för sent. Är det inte dags att göra några saker? Jo, vad ska vi göra? Var det? Nej, jag fick på den sken. Jävla fort tiden gick, alla har redan gått hem för dagen. Ja, varför då? Men det är tjola. Så, varsågod. Kompo lapsu droppi någonstans där du inte kan hitta oss. En kokona drink i handen på playa del Carmen i Mexiko. Digo koko i loko kompis, vi sitter en chans att missa oss. Poppa en äschlig kovitska nåt. Säg till din mamma och ringa oss. Här har vi popper, tjocker, tonketa. Om du vill snea, kom får du leka. Vi låter dem leta. Smyger i buskarna alldeles. Oj, snuten försvann. Ja. Fan, snall det. Ja. Ja.
Men och så gick han. Hur fan fick vi snuten efter oss nu? Vad var det som sågades? Jag ringde för fan bort det. Ut och ta fram ett vapen. Yes. Ska vi dö? Det är det. Jag vill veta vart fan apan är. Han tar sig en sån. Vi spelar in nu. Ja, det är... Jag får dö, så. Nice. Nej. Jo. Hej där hela. Ja, vad är det här? Zeppelin är den som spelar den typ av musik. Eller vad är det nu? Vad är... No problem is too immoral. See what Meriwether can help you with today. Okej. Where are you? Liam. Jag tar en egen bil. Eller är du på gång igen? Men jo! Men bra! Det var ju inte så snällt då. Det ser jag framför oss. New whip got no keys. Tell him my clothes no stash, please. Soon as I nut you can go. Lee got M's in the bank like yes indeed. Credit. Men... Nej, så fucking pinsamt. Det var bland det fulaste jag har sett. Fast när jag fuskar så är jag fucking värdelös. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. I'll get there as soon as I can. Det låter ju jätte. Men det... Ja, det låter ju mig. Roman, vi drar till kasinot. Oj, det... Oj.
Yes, now you are supposed to do it. Yay! Yay! Men! Alltså, jag... Jag är ju helt värdelös på GTA. Jaj... Va? Va? Hello? Hello? Hey. Nice. Hur var det här scen? Vad är det här? Hey you! Var så... Bajsigt. Killa! Men jag ska... Jag får inte ens ta fram... Grejan. Han var stressad. Nej, därför ser jag mig rakt i det här. Could I jump in? Man, yeah. Move it in. What are we for later? Hur var det jag skrev meddelanden? Det är nu jag trycker på när som hela datorn exploderar. Yeah. Where are we going? We are going on a trip in the past for the ship running to the sky with the eyesight. Jag vet inte någon gång det går som det är bra i alla fall. Här sätter jag waypoint och då kör jag rätt ett halvt. Nu vann jag den. Jaha, jag kanske så jag hör mig. Jaha. Ah. Så jag kör. Okej. Vår snubb blir det. Fart och fläkt här när ni är slut och nu kör jag. Oj! I'm not the best driver. Men ha. Om jag inte hade körkort så liksom... Jag bara inte oroa mig för det kan inte liksom ta körkort. Det är ju lite svårt, ska jag säga, för polisen.
Oj. Hur är det? Ska vi så? Men jag satte ju kniven nu. Va? Ursäkta mig, men jag satte ju kniven. Jag tänker om man sätter en kniv i en person så tar han skada, men inte i sig. Nej. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll bring it by. Ja, det var lite därför jag ringde alltså. Du ser liksom, hjälp mig, men... Vad vet jag liksom? Okej, så vad... Vad gör vi? Där är jag för en fighter. Här ser det ut, där är en ful manisch. Så kan en dryg över, vi kan få det till en vanny. Jävlar! Jag tror att det är rätt dåligt på grepp. Men motorn är det man har fel på. Det räcker med att jag tänker på, heter det. Och gasen så blir det mycket. Nu. Men där! Nej! Men vad jobbig han är! GTA var inte bra. Han har dålig nerver. Fy fan. Den lilla alien. Kan. Hallå, kan. Ja. Va? Vad gör jag för fel? Gud, det är gröna också. Det här nya aliens teamet måste hata mig och skäms skitmycket. Ärsta. Vi testar det också. Nu när det är där man går åt frästa dig kanske. Men... Vad gör jag för fel? Han är inte död en enda person. Fy fan. Det är inte rätt när man är värdelös.
Du är det finaste väg. Aha, nej, men nu, nej, snälla. Skäsk. Men, jag blev... Mamma. Jag vill det. Jag kan inte dö någon nu. Jag vet ju inte vad jag gör för fel. Bo. Ja. Kan jag inte få det än, så jag är inte helt värdelös, utan jag... Så jag var... lite då. Maskaren jättekar det där och killa mål. Men vad var det man ringde då om det var sån, var det inte... MMI, we expect the unexpected. I think we can handle that. Now for helicopter, man. Yeah. I didn't buy a new one, huh? Come on, let me say you're crazy, right? They gave me, did all the favors, they never repay me. It worked in my favor, cause nobody said. Brand new whip, got no keys. Tell them my clothes, no stash, please. Soon as I nut, you can go leave. Got M's in the bank, like yes.